Sverigedemokraterna befinner sig i Örebro under landsdagarna. Senaste debatten handlar om public service, där partiet är väldigt överens om att avskaffa det. Avskaffa public service och utred en försäljning av SVT 2 och P3. Så löd dagen den under söndagsmorgonens mediedebatt för Sverigedemokraterna under landsdagarna i Örebro. Inte nog med att många SD-politiker vill minska budgeten och låta politikerna bestämma från år till år hur mycket som ska gå till public service, så vill de dessutom starta en försäljning av SVT 2 och Sveriges Radio P3. Sex behöver inte passa staten, men det var flera som tryckte lite hårdare på tanken om public service. Staten vill fortfarande tvinga dig att betala för något som du kanske inte vill ha, inte vill titta på. Vi är vuxna nog att välja vad vi ska titta på TV och lyssna på radio. Vi behöver inte passa staten för det, förklarade det skånska SD-ombudet Pontus Andersson. Andersson fick stöd från andra SD-ombud runt om i landet. Christian Lindefjöld, en av Sverigedemokraternas ombud från Stockholm, tog frågan ett steg längre. Den så kallade opartiskheten i public service är ett skämt. Låt det här bli ett lämmeltåg från Oxenstiernsgatan, gatan där SVT och Sveriges Radio ligger vid, till Arbetsförmedlingen. Finnlundström från Ungsvenskarna tyckte även han att public service inte alls borde finnas kvar, och sade under debatten att han tycker att partiet borde riva byggnaden och salta jorden. Senare under söndagen kommer Sverigedemokraterna att rösta i frågan, skriver Expressen.